Hej allihopa, det är 2 Biblio 2 här och nu är det julafton och vi ska låta ut vinnarna. Alla namn, alltså kickgivaren. Alla namn är uppskrivna här och nu ska vi trycka på randomize och kolla vilka som vinner. Vänta. Jo. Come on. Det är glassen 1, 2, 3 och Isse-snubben som vinner. Och ni vinner kitten som ni vill ha och vi ses i nästa avsnitt och hej då.